Ja, vi är på tomten i Huddinge. Det är söndag. Klockan är ungefär 10:30. Den 15 maj år 2005. Här står Dragan och Felix och strör ut gräsfrön på tomten. Det ska bli fint gräs. Hur går det här då? Det går bra. Här har vi Ida som är ute och promenerar. Hej då! Tack Ida! Ja, du har köpt ny spade åt Ida och en... Vad heter du Felix? Vad heter det redskapet du håller i handen? Det är en kratta. En kratta, ja. Ska inte kratta efter pappa då här så att gräset växer ordentligt? Nej, det ska man inte. Akta, akta. Pappa. Ja, det är bra. Den där högen där, okej. Här Felix, rör inte den. Ja. Låt den vara. Vi tar en blick över tomten här. Och där har vi Dajans bil, Saab, och mor står där borta vid containern och håller på att fyssla med något. Här kör man in med bilen, där är en trän, lilla julgranen. Och Dajan, vad är det här för träd vi planterar här? Skuggmorell. Vad sa du? Skuggmorell. Men vad är det? Körsbär eller? En form av körsbär. Vad är det? Körsbär? Ja. När det här filmas så är det maj, 15 maj år 2005. När man tittar på det här någon gång i framtiden så kommer det nog vara ett jättestort fint träd det här. Körsbärsträd med massor av goda körsbär. Ska ta här borta Ida? Ja, här har vi ytterligare ett av våra träd vi har planterat. Jag minns inte riktigt vad det här var för något faktiskt. Så här stort är det nu i alla fall. Står det här i hörnet. Och här har vi ett annat. Det här var nog körsbär eller plommon kanske. De artar sig bra i alla fall.
ut den lite mer idag. Det är nog bäst att plocka bort de där stora bumlingarna där sen, innan man går med gräsklippan. Ja. De kommer ju fastna gräsklippan. Är nu bra, Ida? Hon slänger bort allt gräs på en gång. På samma ställe. Det är jättemycket gräs där. Felix, det ser du, det växer gräs på vattnet, det där gröna. Titta, en fjäril. Men Felix, inte slå på trädet. Dragan, det här var äppelträd, va? Ja, gör inte så, Felix. Du skadar trädet så. Har du kräftat inte på trädet, sa jag? Lite jord alltså, bättre jord. Bara det grönt. Har du plockat en maskros? Ja. Ida, ta den där. Den där kan du ta, den där är jättefin. Den där gula där, så den är jättestor. Men du får inte ta bara upp dem och slänga dem. Ska du ha en en stund. Ja. Ja, här har vi tre till. Det här är väl körsbär. Det ser ut som körsbär. Dragan, den har börjat blomma. Här också en. Nej, men låt den vara där, Felix. Du behöver driva bort alla maskrosor. Titta, det här körsbärsträdet är jättestort. Nästa år kommer det bli ännu större. Titta på dig nu. Nu är du liten här när du står bredvid. Ja, jag kommer. Titta, vad stort den är. Vad stor det här trädet är. Den med. Ja, den med också. Oj. Men den kommer bli ännu mycket större nästa år. Vi går till bilen. Så här ser det ut här. Jag har en fotboll som barnen kan spela fotboll med. Och vi är grannen som de verkar vara hemma, men de sover nog fortfarande. Och Dagen håller på att vattna det nylagda gräset där borta på sidorna. Och barnen håller på att leka med påsen med gräs i. Här är våran vattenpump här nere. Så här ser det ut. Ligger några 50-tal meter ner i marken. Tack och sätt i dag.
Na televizoru možda gledaš ako ćeš. Kao video. Kao video? Je li što je bilo za televizor? Če dođe? Kad? Kraj ovog mjeseca. Och så stoppar vi här. Inspelat söndag klockan är strax 10.30. Söndagen den 15 maj år 2005. På Högboda Ringväg i Huddinge, Stockholm.